Så, då har vi landat i Berlin. Andra året. Bosch Connected World. Förväntningarna är gigantiska. Ja, efter förra året är de riktigt, riktigt stora. Ja. Tittat på agendan hela vägen ner. Planerat hela vägen ner, var 45 minuter på flyget, så det var inte jättelång tid. Men hela temat i år är klimatet och hur tekniken kan driva en föränderlig värld. Mm. Det känns verkligen som handen i handsken. För det vi sysslar med, hela GS Energi, digitaliseringsresan, allting. Det känns som den stora förändringen är att klimatet har kommit in på agendan. Ja. Förra året var det ingenting om klimatet, mer eller mindre. Nej, det var väldigt, väldigt lite. Ja. Och det är så, jag ser fram emot i synnerhet Connecting Buildings. Mm. Hur byggnader kan kopplas upp. Där står inte så mycket agendan ännu vad de ska prata om. Vi får se det imorgon, men temat just hur man kan koppla upp byggnader för att minska klimatpåverkan, men också optimera tillsammans med internet och things nära människor hemma. Hur funkar värmen, ventilationen? Mm. Det är någonting som verkligen är på väg att komma nu. Mm. Och det ska bli jättespännande att titta på. Det jag känner också är det här med IoT, hur sen det var ju förra året var det en nyförälskelse. Allt skulle kopplas upp och så vidare. Nu ska det bli intressant att se hur tar vi detta till en verklighet. Hur får vi ut någonting utifrån ekonomi, utifrån komfort och så vidare. Och det är flera. Det är ju till exempel ett seminarium som är retail. Mm. Det ska bli spännande att se om de får ihop ett internet of things. Är det som så att du inte ska gå till en butik längre? Ja, just. Nu spekulerar vi lite på vad de kommer att prata om. Mm. För det vet vi faktiskt inte. Det är många affärsområden som svarar från Bosch som är där och håller de här seminarierna och hela konferensdelen. Sen får vi inte glömma att det har 10 000 kvadratmeter utställningsyta också. Det ska också bli så jäkla roligt. Jag är sjukt spänd på det vi ska se. Så att vi kommer att följa eventet. Vi kommer att lägga upp lite videos. Mm. Försöka ge så mycket matnyttig information som möjligt. Och sända här efter, allt eftersom. Ja, vi får se lite hur det blir. Vi har inte riktigt utarbetat formatet än, om vi ska göra som vi gjorde förra året eller vi kommer ha ett stort reportage eller det blir olika kanaler. Vi får lite se också vilken tid vi får att hantera det, hur agenda ser ut. Det är en väldigt proppad agenda. Ja, det är det. Men vi ska försöka dela på oss också och gå på olika spår så vi kan få in så mycket information som möjligt. Så att vi återkommer helt enkelt. Följ oss och var med och dela och kommentera så mycket du kan. Och glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal så att du inte missar alla våra uppdateringar som kommer här och även i framtiden. Gott! Ses imorgon! Det gör vi! Ha det fint! Hej. Tack! Hej.